Hej och välkommen till Elbilsnackarna. Idag snackar vi om... Ja, vad snackar vi om idag egentligen? övergången. Nej, Jag menar broar? Nej. Inte broar? Vi pratar om övergången till elbilar. Ja! Nej, men det är intressant. Eller egentligen våra statement. Hur man ska göra det. Ja. Hur ska vi hjälpa det gå snabbare? Ja, det snackar vi om. Yes. See you. Övergången pratar vi om idag. Vi har ju lite olika idéer. Ja. Vilka idéer tänkte du på då? Nej, jag bara tittar på Norge. Ja, där har de ju slopad moms. Ja. Och de har lite andra fördelar också. Du kan köra i bussfiler om jag minns rätt. Och du har parkering gratis på vissa ställen inne i centrala. Och vägtullarna är skippade. Just det. Däremot så kan jag väl tycka att det kanske är lite väl mycket. Vi såg hur det gick med etanolbilarna när de kom i Sverige. När man fick parkera gratis och man fick massa undantag och grejer. Och, jag tror att det inte behövs så mycket som man gjort i Norge. Nej, momsen hade räckt ganska bra. Jag tror det. För det som jag tycker är ett problem idag med det bidraget vi har är att det betalas ut mellan 6 och 8 månader efter att man har fått sin bil levererad. Det betyder att du betalar fullpris för bilen. Och sedan då efter ett halvår till 8 månader så får man tillbaks pengarna ifrån staten. Vilket innebär att du har redan budgeterat för att du ska lägga de här pengarna från första början. Du har inte budgeterat för att det är en lägre kostnad på bilen. Nej, precis. Så det avskräcker fortfarande för man säger att inköpskostnaden är lite högre och sen så kanske det är lite osäkert. Kommer jag få det där bidraget? Hur funkar det? Och tittar man många som gör tjänstebilsavtal, då är det ju baserat på den första pengen och sen så råkar det bara bli lite billigare per månad efter ett tag. Men det är ingenting som man oftast har räknat in utan det bara är så. Skippar man momsen så är det redan klart från början då. Precis. Nej, men jag tror det skulle ge en acceleration för att få ner priserna också till mer, kan man säga, bättre rättade priser. Och konkurrera ut fossila bilarna ännu mer. Ja. Och det kommer även sätta fart på de andra tillverkarna att ta fram någonting. För annars kommer de bli som Nokia och Kodak och alla andra. Ja, precis. Man gör en del försök, de andra tillverkarna, men det är inte riktigt good enough. Det är ingen som har gjort en på helhjärtad satsning skulle jag vilja säga. Även om du har Jaguar I-Pace och du har Audi e-tron så är det ändå ganska små upplagor. Man har inte riktigt säkrat batterimetaller och sådana saker. Så att där har man lite bekymmer idag. Men kineserna är ju på gång. Oh ja, vi gjorde faktiskt en liten koll här innan och det är någonstans över 40 stycken biltillverkare i Kina som enbart producerar elbilar. Ja. Det är lite intressant. Sen tror jag vi också på att det kommer bli någon milskatt. För att politikerna behöver få in sina skattepengar. Det får de ju idag via bensinskatten och den försvinner ju på elbilar. Ja, precis. Så att, och det är ju en inkomst som försvinner och det behöver staten behöver ju det ändå. Det är väl en naturlig utveckling skulle jag tippa på. Men det som vi har pratat om tidigare som många verkar förväxla det är att elbilar kommer få en kilometerskatt. Ja, men det är ju som samtliga fordon på våra vägar kommer i så fall erläggas med en kilometerskatt. Så inte bara elbilarna. Det innebär att det blir dubbelt. Ja, fossilbil blir dyrt att ha. Ja, och det kan ju accelerera att folk tittar mer på elbilar. Ja, och det är också lite spännande om man tittar på Tony Sebas föreläsningar. Han har ju studerat teknikskiften genom året. Allt ifrån tryckpressen till egentligen nyligen med mobiltelefoner och så vidare. Och det är ganska intressant för att tittar man då på början på 1900-talet, 1900, så var New York City full med häst och vagnar. Just det. Och tittar man bara 13 år senare så fanns det ingen häst och vagn. Det var bara fullt med bilar istället. Och nu ser vi att kostnaden på batterier går ner i en rasande takt. Och samtidigt så börjar den här kurvan ta fart. Och det som är intressant med hans föreläsningar det är just att teknikskiften går inte linjärt. Nej. Utan det är en S-kurva så här. Att när den väl tippar över så vill folk verkligen ha. Och då säljs det jättemycket och sen så mattas det av när marknaden börjar bli mättad igen. Så att det kommer bli ganska intressant att se. Och framförallt vilka tillverkare har möjlighet att leverera bilar i den omfattning som krävs. En del tillverkare tänker väl kanske lite grann också att fast
De andra har ju inte riktigt kommit igång. Så att, vi har inte riktigt... men det är Tesla och de håller på med sin Model 3 och lyckas få ut. Men vi producerar ju faktiskt 20 gånger så mycket bilar årligen som vad Tesla gör. Så nej, det kommer att dröja. Vi behöver inte sätta fart ännu. Så jag tror många tillverkare kommer att ta sig lite grann på sängen faktiskt. En del resonerar även som så att det kommer inte finnas metaller till att ens producera batterier i den omfattning som finns. Men de tillverkarna som är seriösa, de har ju faktiskt säkrat tillgången på metaller. Så att det kan bli intressant. Ja, man hör ju varningar hela tiden att oljan ska ta slut. Vad händer med det då? Ja, man börjar fracka. Det är ju ingenting som man pratar så mycket om heller. Att man förstör grundvattnet för väldigt, väldigt många människor bara för att kunna utvinna olja ur marken. Nej, men om man går tillbaka lite grann till det här med Norge så bevisligen, det fungerar ju i Norge. Mer än hälften av alla bilar som säljs nya i Norge idag är rena elbilar. Alltså vi pratar inte hybrider utan vi pratar rena elbilar. Vilket är väldigt spännande. Och det är rätt häftigt med det här. Jag tycker det är bra i Norge. Ni har gjort bra, riktigt bra. Ändå en liksom oljeproducerande land liksom. En annan sak som många brukar säga också, men det är bättre att köra kvar med sin gamla bil än att producera en ny. Om det nu är som så att men jag har en elbil idag, att jag skulle köpa en ny elbil. Det är inte som så att min gamla bil kommer skrotas. Nej. Utan den kommer ju gå vidare till någon som kanske inte hade en elbil. Precis. Och de som hade sin bil, de hade förhoppningsvis en till exempel en diesel- eller bensinbil som säljs vidare till nästa person som säljs vidare, som säljs vidare. Och i slutet av kedjan så finns det en riktigt smutsig gammal häck som blir utfasad. Och det fanns ju en tidigare grej som regeringen gjorde som var väldigt bra också. Att de betalade runt 10 000 för att skrota en bil. Skrotbilspremien. Och det hjälpte ju också att rensa gamla bilar. Och en sån grej skulle kunna hjälpa oss, det här accelerationen, ännu mer. Sen är det ju också en annan sak som många pratar om, jobben. Hur blir det i bilbranschen? För det förändras ju att en elbil har ju mindre delar, mindre komponenter och mindre service, säger de också då. Jag tror att jobben bara flyttas till en annan del. Det behövs ju mer tekniker, det behövs lite andra saker, elingenjörer. Så det förflyttas. Det är samma sak när datorn kom. Vad tog alla som skrev maskin för hand? Vad hände med dem? De fick ju andra jobb. Däremot så tror jag att det är en stor utmaning för de traditionella tillverkarna. Det är just att de har återförsäljare och återförsäljarna lever idag på service och underhåll och aftermarket egentligen. Och tar vi till exempel Tesla som företag. De gick ut här för ett antal veckor sedan och säger att nej, våra bilar behöver ingen service. Så de har skrotat hela sitt serviceprogram. Och det är ju lite intressant för det visar ju verkligen på att men hur ska de här återförsäljarna tjäna sina pengar i framtiden? För de tjänar inga pengar på att sälja bilar. Det är väldigt lite marginal där. Utveckla nya saker. Ja, där ligger nog en ganska stor utmaning för de traditionella tillverkarna att de har en affärsmodell som de behöver arbeta om på något sätt. Ja, nej, men det är sant. Och tekniskt kunniga människor mer. Det tror jag också. Och det här händer ju inte bara i bilbranschen. Nej. Du ser både cyklar batteridrivna nu. Flyg är på gång. Det kommer hända rätt mycket, tror jag. Båtar är på gång. Färjor, jag har ju sett en hel del färjor nu som börjar bli helt elektrifierade. Scanlines där nere mellan Öresund och Helsingborg. Det är batteridrivet också, rätt häftigt. Och så tyst och vibrationsfritt. Ja, du har åkt med den? Ja, jag har åkt med den flera gånger. Okej, jag har inte gjort det faktiskt. Så den är jättesmart. Ja, jag tror också att, som vi var inne på i förra programmet, att när folk får känna och klämma och verkligen köra en elbil så börjar man inse liksom, vad har vi hållit på med att köra de här fossilbilarna tidigare. Ja, men vad säger du? Det var en lagom för idag? Ja, det borde vara gott med kunskap idag. Så vi elbilsnackarna, Magnus. Hamid. Ses nästa gång. Nej. Tjena! Hallå! Nu blir du inspelad. Vad trevligt. Hamid här. Ja, vad trevligt. Sitter i bilen bägge två? Jajamän. Ja. Vi sitter i våran studio. Vi sitter i studion, den portabla studion. Yes. Fina studion.
Lyxstudion. Ja, vad härligt.